när jag var din med. I alla fall, ibland är jag mår lite dåligt så för att, tror det eller jag kan också ha mina dåliga stunder och så. Och brukar jag ta, för jag brukar inte orka be så här länge som, med ord och sånt som många gör för att de tycker det är kul så. Jag tycker det är tråkigt, jättedukt. Och de är dumma i huvudet som gör det, tycker jag. Så jag brukar köra snabb be, liksom, ibland när jag mår lite dåligt så tar jag en snabb bön, en powerbug, liksom. Så det gör jag så här. Så enkelt är det. Så det kan alla göra, för det är liksom inte svårt. Utan då tänker man bara, ja, snöguden. Och så tänker man på något som man vill ha, eller något som en ny TV kanske. Man kan ju ännu fota om man vill. Men jag kan göra jättefot, för jag brukar, jag har lärt mig att göra jättefot. Man kan ju ännu fota om man vill. Men jag har bett 10 gånger på jättesnabbt. Är det någon där? Nisse.